Jaha ja, Lars Freske, det var ju länge sedan vi sågs i det här formatet, men nu är vi tillbaka. Så är det, det är ju sommar så det är dags att skicka en hälsning till alla medlemmar. Mm. Men det finns väl ändå lite annat att ta upp också, ralsen till exempel. Ralsen pågår, förberedelserna är på gång och det är en viktig fråga naturligtvis för officersförbundet. Dessutom har det blivit extra tryck som visar på att det finns ett missnöje bland medlemmarna. På F17 har soldaterna gjort ett upprop för höjda löner. Eleverna vid högre specialistofficersprogrammet är missnöjda med sina löneförslag vid inplaceringar. Likaså högre officersprogrammet. Ett antal flygförare har sökt tjänstledighet för studier på grund av missnöje med löne- och pensionsvillkor. Det här är något som officersförbundet har kämpat för i många år. Men om jag har fattat saken rätt så tills i år så förefaller det som om förbundet har fått draghjälp från ett, ska vi säga, lite oväntat håll. Ja, det kan man lugnt säga. I förberedelserna inför RALS-arbetet har organisationsenheterna kommit in med underlag. Och man kan säga att i princip samtliga organisationsenheter har pekat på behovet av högre löner för militär personal. Helt enkelt, gränsen är nådd. Om det inte görs någonting för militärpersonal avseende löner, då kommer det bli problem att bedriva verksamheten på grund av att avhoppen blir för stora. Vad betyder det då? Det betyder ju att vi snabbt måste vidta åtgärder inom Försvarsmakten. Lönen måste få ett betydligt större fokus. Och ett bra exempel på det skulle ju vara då om man sneglar lite grann på polismyndigheten och det fokus man har på löner där. Och inte minst då i skenet av att man nyligen då till regeringen har gått in med en hemställan om att man siktar mot att 2032 ska det vara 10 200 yrkesofficerare, 7 000 kontinuerligt anställda gruppchefer, soldater och sjömän, GSSK. Och redan till 2025 pratar man om 400 fler yrkesofficerare och 500 fler GSSK. Och det här är ju något som vi välkomnar. Vi har länge påtalat att måltalen för militär personal måste upp. Men gör man ingenting åt behålla perspektivet och behåller de som redan idag är anställda, då spelar det ingen roll hur många man rekryterar. Då kommer organisationen ändå förblöda på kompetens under den här tiden. Givet tillväxten så känns ju personalförsörjningen viktigare än någonsin. Hur uppmärksammar officersförbundet det? Ja, det gör vi egentligen dagligen. Både i kontakter med Försvarsmakten där vi lyfter vikten av både rekrytering och behålla perspektivet. Men också i våra kontakter med politikerna i riksdagen och i regeringen så är det en fråga som står högst upp på vår dagordning. Och sen inför Almedalsveckan så kommer vi också lansera en informationskampanj som riktar sig då mot höstens val. Just för att lyfta vikten av militär personal och att det är vi som står för att möjliggöra tillväxten i Försvarsmakten. Dessutom kommer vi den 4 juli och anordna ett seminarium rörande just personalförsörjningsfrågorna. Och där kommer försvarspolitikerna Hanna Gunnarsson och Daniel Bäckström att delta och arméchefen Karl Engelbrektsson kommer också att vara med. Ja just det. Och i det seminariet är du också med. Och det direkt sänds i Officersförbundets kanal på YouTube måndag den 4 juli mellan klockan 14.15 och 15.00 för den som inte är på plats i Visby. Och vad tänkte du kring sommaren då? Ja, men då vill jag önska alla medlemmar en skön och avkopplande sommar och tacka för de fina insatser som alla har gjort i en svår och utmanande tid. Och till dem som nu inte har möjlighet att få ut sin sommarledighet, då vill jag tacka dem för de insatser de gör under sommaren så att vi andra, hela Sverige, kan ha en skön och avkopplande sommar.